Goder afton. Nu tänker ni, men gud, spelar du in på kvällen? Ja, det gör jag. För jag ska fixa mina ögonbryn och då tänkte jag, det kan jag visa här på YouTube. För att jag har ju köpt hem lite grejer. Jag gjorde så här brow, vad heter det då? När det liksom, när man ställer upp ögonbrynen, så att de sitter där de sitter. Det här är det bästa jag har gjort. Så jag köpte hem ett eget. Så nu ska jag göra det här själv. Jag har förstått att det här tar ett litet tag. Så jag tänker att ni får hänga med på. Men vi ska börja med att färga ögonbrynen. Den här är ju liksom, jag kanske skulle haft liksom en ny förpackning och sådär. Men det här är vad jag har hemma. Jag köper alltid med från Sverige. Jag liksom tycker aldrig att jag har hittat någon bra här i England. Det jag gör först då, det här kan ni ju. Det här är sån här snabb också. Nu är det så här 5 minuters grej. Oj, varför var det sådär? Oj. Nej men nu måste jag koncentrera mig. För att om det är något jag har lärt mig så kan jag tänka så här, det blir bra, jag kan tvätta av det imorgon. Men det kan man inte, alltså det tar ju 3-4 dagar. För ögonbrynen, det är någonting jag tror att det är det att jag inte riktigt har liksom energin att sitta och fixa. Så jag letar alltid efter produkter som är så snabba som möjligt i min vardagliga sminkning. Och så har jag insett att om jag fixar dem då och då så behöver man knappt sminka dem. Så ska jag sitta på 2 minuter, så vi ses snart. Under tiden ska jag ta fram det jag behöver till den här browlift-grejen. Jag köpte liksom brow lamination, jag googlade på det. Så då får man hem så här som en liten låda med alla steg. Man får hem lite så här plastfilm. Och så är det liksom steg för steg. Och det tar ju ett tag, typ 40-50 minuter det här. För att man ska sätta på det och låta det vara på. Så det ser i alla fall ut så här. Och så står alla, så väldigt enkel måste jag säga. Så står det steg för steg. Så ni ska få haka på och se hur det här blir. Jag har ju inte gjort det här själv än hemma. Jag har gjort det på salong. Så vi får se hur det här blir. Men först ska jag sätta på färg nu på brynen. Färgen är på och den här ska vara på i 30 sekunder. Men jag brukar vänta lite längre. Jag gillar när det är liksom ordentligt med färg. Så att man inte behöver göra om det om en vecka typ. Så jag dricker lite grönt te. Vi har en uggla här ute i skogen. Och jag tycker det låter så obehagligt. Det låter lite som att så här, det är så kallningsljud. När det är så här tjuvar bara. Woho, woho. Det är de har släckt. Typ så. Jag är lite mörkad av mig. Ja. Jag ska snart torka av det här. Men då ska man först use the number 1 cleanser lotion. Clear off the oil, dust and makeup. Så den använder man först och swipar av. Och sen apply the glue on the brows. Då är det här alltså glue. Det är ju liksom lim. Brush brows, Y-shape brush. Då ska jag borsta upp med den. Och sen ska jag på med plast i 10 minuter. Och här vet jag har ju bara gjort det här på salong en gång och jag älskade det. Första dagen hade jag panik och bara, herregud. Men sen älskade jag det. Det var att hon verkligen drog upp och ganska fort. Så jag tror att jag får vara ganska snabb. Jag tror inte att jag får liksom, så att jag får ta ett bryn i taget nu. Så att de inte liksom blir limmade neråt eller åt sidan eller. Det ska liksom uppåt. Det är också bra, man får liksom med flera olika kammar. Så jag vet inte om det är så här engångsgrej, men okej, nu har jag blöta pads här så jag ska torka av det här. Ta en torr. Så, nu, vad ska jag göra nu? Nu kan jag upp de här lite redan. Eller vänta, vad gör jag? Jo, jag tar en annan borste bara och bara borstar upp dem lite. Och nu ska jag ta cleanser på en pad. Jag är så taggad. Apply the glue on the brows. Gud. Det är ju verkligen lim det här. Okej, jag tänker att det räcker. Och nu ska jag kamma uppåt. Oj, det har typ redan fastnat. Gud, det är liksom verkligen... Men jag vet att hon gjorde så här med att jag tänkte så här, vad fan håller hon på med? Så jag fortsätter. Det är någon kunde ju se det här och bara... Men alltså det här ser ju redan ganska bra ut till mig. Och nu sätter jag på sån här plast då. Okej. Så. Och så gör jag andra. Men just nu känner jag att det här känns lovande. Tänk om det här liksom... Jag är ju sån här person som... Jag tycker det är ganska kul att göra sånt här själv. För att på kvällarna är liksom min egen tid. Och Victor är borta flera kvällar i veckan.
Och då tycker jag det är så mysigt att hålla på och pyssla och fixa med mig själv medan jag typ kollar på en serie, lyssnar på en podd. Jag tycker det är liksom härlig egen tid att rå om sig själv. Ja, det stelnar fort alltså. Det känns som att jag kommer riva bort dem. Ja, det här blev ju inte lika bra som förra, men de är ju uppåt i alla fall. För nu går det liksom inte att dra mer. Nu har det typ stelnat. Ser ni, hela liksom mitt öga följer med. 10 minutes. Vad är klockan? Klockan är 10. Jo, så någonting jag mer gör själv är... Jag har ju lasrat mig i flera år. Jag började i Lissabon. Och sen har jag gjort det några gånger här i England. Men det som var fördelen med Lissabon, det var att det var så himla billigt där. Eller så himla billigt, men här kostar det alltså typ 6 000 kronor per gång på de områdena jag gör. Så då hittade jag, och jag har så lite hår nu, som att jag har gjort det här i 4-5 år, så har jag så lite hår, men det kommer tillbaka efter typ några månader, då kommer det lite så här irriterande. Och nu måste jag säga att det är inget fel med hår hit och dit, men jag vill inte ha håriga ben, så att jag har lasrat så att jag slipper raka. Och då hittade jag den här efter mycket research. Och det här är alltså en hemmalasermaskin från Philips. Vad kostar den? Typ 4-5 tusen. Och den här gör jag kanske en gång i månaden och den funkar verkligen. Alltså den är så bra. Nu vet jag inte om förutsättningarna. Jag tror kanske att förutsättningen är att man redan ska ha lasrat. Jag vet inte. För att det håller typ i schack. Så man väljer liksom sin hudton. Man får sätta mot huden. Och så säger den så här vilken nivå man ska ha. Jag brukar ha nivå 4. Och så tar det lite tid. Det är liksom, den är inte så stor den här. Och det finns olika områden. Så det här är armhålor och intimområden. Och så finns det liksom för ben och mindre områden, typ ansiktet och sådär. Det här är också någonting jag gör när Victor inte är hemma, när jag är ensam. Då ligger jag i sängen, kollar på en serie och så lasrar jag mig själv. Så jag älskar ju sånt där. Jag tycker det är en så här härlig feeling att ta hand om sig själv, ta sig den tiden. Jag känner mig så mycket så här härligare och fräschare när jag gör det. Hårmask, ni kanske vill se vad jag använder för hårmasker. Masker. Jag skrev det om det på min blogg, men jag kan visa här ändå. Okej, så det jag använder för hårmask, en mask, flera maskar, hårmasker, skitsamma. Det är 2 stycken från Kevin Murphy som ser ut så här. Jag älskar Kevin Murphy, jag gillar verkligen det märket. Så Repair Me Rinse använder jag och Crystal Angel. Så det här är säkert Illuminating Gloss Color Enchanting Shine Treatment och Repair Me Rinse Reconstructing Strengthening Conditioner. Så de använder jag, och sen använder jag den här ifrån No som är otroligt bra. Den hade jag i för några dagar sedan och den är fantastisk. Så hett tips. Det här gör jag kanske en gång varannan vecka. Just hårmask är jag ganska dålig på, för att ofta när jag duschar så gör jag det typ medans Louie badar. Sen har jag min nya läppmask som jag är helt besatt av. Och till den kommer det till en sån här liten borste liksom som man... Den här går jag fyller på typ hela dagen. Vad är klockan? 10 över. Okej, nu ska vi se. Det är så himla bra att det står på kartongen också. Jag hatar när det är en lapp med, för den försvinner alltid. Apply number 2 perm lotions on brows, covering the cling film on brows for 10 minutes. Så nu ska alltså permen på. Då ska jag alltså inte ta bort det här, utan jag ska låta limmet... Oh my god. Men alltså hörni, tänk om det här verkligen blir bra. Då sätter jag på permen. Den här sparar vi inte med, den här permen. Det är väl den man vill ha, tänker jag. Jo, men tänk, jag vet ju väl att min mamma nog var yngre, då... Vad heter det? Men perm... Jag har tappat så många svenska ord, det är så jävla pinsamt. Perman... Jag vet ju att min mamma gjorde det när hon var yngre. Och gör man det fortfarande? För att det hade ju varit superkul. Men jag vet ju att när det växer ut så blir då... Om man gör det så att det blir lockigt då hela tiden. När det växer ut då blir utväxten platt. Om man har platt hår. Nu sätter jag på permen. Och nu ska det här sitta på 10 minuter. Jag tänkte att det här skulle bli en jättekort vlogg. Men jag liksom sitter bara och babblar på. Så det kommer bli 25 minuter av att jag... Nu börjar det liksom låta som... Vad är det som låter?
typ som fyrverkerier. Jag stänger dörren nu, det här går inte. Det var en kväll här, jag larmar mig alltid på när Victor inte är hemma. Han hade match någonstans, typ i ett annat land, så han skulle komma hem jättesent. Så skulle han komma hem supersent, alltså typ 3-4 på morgonen. Så jag larmar på som vanligt och så glömmer jag bort att han ska komma hem. Så mitt i natten går larmet. Och min djurinstinkt, alltså, för jag var ju såhär, mitt barn. Så jag springer ut och han står i hallen och bara, det är jag. Men jag kunde inte somna om på typ en halvtimme, en timme, för att mitt hjärta bara rusade. För att när larmet går, alltså han öppnade dörren så larmet gick, så måste han larma av när han går in i hallen. Och det tjöt så mycket, va. Så att nu får jag sluta, ursäkta. Det är bara obehagligt, för det är någon som lyser. Men är det lampan som lyser? Ja. Otroligt obehagligt. Men jag fick faktiskt av min kompis här i England som också är svensk. Hennes pappa skickade med typ 10 stycken till henne. Så hon har gett ut till flera av oss som hänger. Då är det alltså ett larm. Jag kan lägga in en bild här. Som när man trycker på den så skjuter det jättehögt. Det kommer en färg som inte går att tvätta bort på typ 10 dagar, en vecka. Det kopplas till mobilen, man har en app till. Och då får man välja nödnummer. Som de här personerna får både ett sms här. Maja Nilsson Lindelöf är i en krissituation eller sånt där. Och här är hennes nuvarande location. Och så ringer den upp, så är det ett telefonsamtal. Bara, Maja Lindelöf är på, alltså så säger den. Jag tror att han köpte det här på Clas Ohlson eller något sånt där, jag vet inte, jag måste kolla upp det. Men alltså sjukt bra, alltså det är så sjukt att jag ens ska behöva tipsa om överfallslarm. Men jag tycker det är en väldigt bra grej. Jag känner mig typ trygg med det, att ha den. Jag vill ha pepparspray här hemma, men det är tydligen olagligt, visste inte det. Men det är ju fruktansvärt att jag sa det till Victor med, för jag satt och installerade den här och sen valde jag mina kontakter. Så slog det mig bara hur jävla sjukt det är att jag som kvinna ska sitta och typ vara glad över att jag har fått ett överfallslarm som jag installerar och laddar i en app till. Men för också är jag ute och springer mycket här i skogarna och jag är livrädd varje gång jag springer mot en man som typ går ensam i skogen. Alltså jag är livrädd. Så att jag har med den när jag är ute och springer. Don't mess with me. Men skämt åsido, det är ju fruktansvärt. Det är ju lite som att jag uppmanar nu kvinnor till typ att inte ha kort kjol. Förstår ni? Den logiken. När jag egentligen bara ville dela med mig av vad jag har fått och vad som har fått mig att känna mig trygg. Eller tryggare. Okej, jag bör lägga till att det bränns lite nu. Liksom runt om, på huden runt om bränns det lite. Det är 5 minuter kvar. Sen ska fixation på. Jag är ju också sån här, när jag gör naglarna och så, de bara, ta ut om det bränns. Då tar inte jag ut, för jag tänker att då, nu verkar det. Och så kan vi prata om den här trenden. Jag köpte ju 3-4 stycken, för jag tycker att det är coolt. Men alltså, jag har aldrig använt dem. Aldrig. Utan nu går till Louis runt med dem på morgnarna. Därför jag såg den, för den låg här på mitt sminkbord. Och han känner sig så fin så han går runt så här. Och så speglar han sig och bara... Jag bara, that's my boy. Men ja, något ser liksom ut som en gloria. Och vad hände mina öron då? Visste ni att när jag var liten så stod mina öron ut så här? Alltså ganska länge, jag såg ut som toker i Snövit. Min pappa var orolig och tänkte att de behövde operera mina öron. Inte seriöst, men ja, då visste ni det. Men okej, nu har det gått 10 minuter. Det bränns lite. Jag tror på det här. Jag är positiv. Nu tar vi fixation. The blue bottle. Det är ändå bra att jag gör det här framför en kamera. För att då måste jag vara noggrann. Och jag vill ju att det ska bli bra. Då har det gått. Då gör vi så. Nu ska vi se. Remove cling film. Cling film. Using the number one cleanser lotion to clear off all perm. Alltså jag tycker det här ser riktigt bra ut, hörni. Det enda nu jag såg det är att jag tog lite för mycket cleanser så att den är typ slut. Medan resten är mycket kvar av. Men här tänker jag att man faktiskt kan ta en, antar jag, vanlig liksom. Nu har de ju platta. Oj nej, nu har de fastnat så. Eller liksom, de är ju verkligen limmiga. Och det svider lite, men nu var jag ändå väldigt noggrann. Så att jag tror att det är tur att man är noggrann när man applicerar. Så, då är det. Finally apply number 4 keratin treatment. Nutritions lotions to repair the eyebrow. Ja, för det svider lite. Nu ska den här på. Den här sista. Oj, covering. Och sen ska det vara på igen i 10 minuter. Här tar jag ganska mycket nu, för nu svider det, hörni. Det ser ju alldeles röd, ser man det? Nu vet jag inte om jag tog bort tillräckligt av den här, kände jag också. Men
Det här var skönt. Det här var som att ha aloe vera när man har bränt sig. Don't do this at home. Fuck vad det svider. Aj. Okej, 10 minuter till. Livet hörni. 2021. Hur blev det så här? Den här tänker jag inte är superviktig för jag ska ändå ha på min natt. Jag vill liksom bara kamma upp dem och se hur det blir. Och jag tänker att jag filmar imorgon bitti, eller imorgon också innan mitt möte när jag har lite smink på mig. Så får man se det riktiga resultatet. Så får jag ta det som thumbnail. Ska jag ha det här som thumbnail? Jag tar av det här nu. Nu är de ju typ i olika nivåer. De var lite väl. Det som är poängen med en sån här har jag ju förstått. Det är ju liksom att när man har kammat upp dem, då är de uppe. Så man kan ju liksom, det här är lite lim kvar kände jag nu. Men alltså so far, jag gillar det. Nu ser det inte så charmigt ut när man liksom inte har, men alltså ser ni? Jag tog ingen förebild, men vi kan ta en före om det går att frysa en bild här. Alltså jag är riktigt nöjd. Okej, vi ses imorgon när jag har lite smink på. Men alltså hittills, alltså titta. Wow! Okej, vi ses imorgon. Dagen efter och så här blev det. Jag är så nöjd. Det var min lilla vlogg. Glöm inte att gilla och kommentera och vi ses snart igen. Tack för att ni kollar på mig på YouTube. Jag tycker det är väldigt kul. Puss och kram.